Hallå. Jag är förkyld. Så jag pratar som en elefant. Ja, precis. Så pratar en elefant, Bente. Jag är förkyld, men jag... I gotta do what I gotta do. Jag har varit lite lat med att göra videos, så jag är hemskt ledsen på det. Men grejen är så här att jag är så jävla out of ideas. Det känns verkligen som att min kanal är antingen räddningsrepliker, söndagsfrågor eller kamratposten i princip. Och det är så här, det blir för enformigt och jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Ni får gärna komma med idéer. Och det finns inte chans i helvete att jag skulle ställa mig och bara: den här mascaran kommer från H&M och den är vit och beige och det står nudes på den. Ah, no fucking shit ass bag, I'm not blind, okay? Ja, i alla fall. Det finns inte chans i helvete att jag skulle göra sminktutorials eller sminkstuff överhuvudtaget, kan jag säga. Och smoothie-challengen som jag gjorde tillsammans med David är det sista jag gör i ätform av video. För det var fan med det vidrigaste jag gjort i hela mitt liv. Och det är liksom så här. Men om ni kan komma på några nya kategorier, typ någon så här, jag vet inte, efterblivet, som inte någon annan gör, så var lite så här. Säg inte typ: ja, oh, men du kan göra som Klara och göra Klara testar. Eller Bentish testar. Hehehe, blir det i ditt fall. Så jag sitter värdelöst och bara ta någon annans grej. Det där är så här: gör som hon. Man bara: ja, vilken rolig idé, jag gör precis som någon annan. Jo, hörrni. Jag hade tänkt att prata lite om en app. Jag hade tänkt att prata lite om en app som heter Badoo. Nu är det så här att av någon anledning så laddade jag ner den här appen för att jag kände: ja, varför inte? Har jag tråkigt kan jag få sitta och snacka med random kåtbockar som obviously bara är på den här sidan för att ligga. Så why not liksom? Everybody love the sluts. Det bästa med den här appen är att det finns en typ tillhörande app som heter Hot or Not. Det enda man gör där i princip är och liksom betygsätta dem på utseendet. Inte nog för att man slutade med typ såhär sniggas.se eller Lunarstorm för typ såhär 5 år sedan, eller kanske 7 år sedan. I alla fall, det börjar med att man går in här på den här sidan och så kan man få en massa meddelande eller typ gilla dig. Jag har typ 99 stycken som gillar mig, 99 plus besökare, 237 personer i encounters gillar dig, kolla om någon verkar intressant. Det är liksom så här: okej, okay. Och så är det en suddig bild på alla och så bara: åh, nu vill jag se alla de här 237 personerna som verkar gilla mig på den här sidan av någon jävla anledning. Och så se vilka och så bara: prova 3 månader för 65 kronor. Okej, let me get this straight. Du vill alltså att jag ska betala 65 kronor i månaden för att jag ska kunna se vilka random människor som gillar min profil på den här appen? Men så går man in så här på folk i närheten, man kan kolla liksom så här bara: är du i närheten så kan du komma och göka med om du vill. Kolla mig på Encounter, så är det typ så här: man kommer in på en sida där det kommer upp bilder på folk som har fruktansvärt olika så kallade profilbilder. Antingen har de inte den, så att ta bilden jävligt nära, det är liksom så här: this is me, this is me now, can you see me, love me, love me, love me, say that you love me. Eller så är de typ helt avklädda eller halvt avklädda och står och bara: nej, men det här var ju inte moraliskt okej. Jag får fan inte vara halvnaken i på internet, alltså. Gud, det är porr. Det är fan inte djurporn det här, Bente, alltså. Du får skärpa det. Nu tar du på dig kläderna och så håller du käften och så sätter du burkan på huvudet och så ber du till Gud. Det här är liksom killarna vi snackar om nu. Tjejerna har en tendens att bara: you wanna be on top? Och så har de en piercing här och en tatuering här där det står love for life. Eller så har de en tendens, tjejer framförallt och killar, så de har en tendens att göra om bilderna så att det är så fruktansvärt överexponering, så halva ansiktet är helt vitt och går in i typ bilden och så ser man ögat såhär asvart. Ursäkta, jag vill se en bild på dig, inte på en snögubbe. Det som stör mig mest med den här: här längst upp så står det träffas frågetecken och så har man 4 alternativ. Man kan kolla lite mer så här in på profilen. Eller så kan man tycka ja, kanske eller nej. Ja, okej. Okay. Var känner vi igen det här ifrån? Vart? Är det bara jag som får känslan av det är liksom så här throwback Thursday till ungefär mellanstadiet? Då man skrev lappar bara: får jag chans på dig? Och så skrev man en ruta så här: ja,
Kanske? Nej. Varför skriver hon ens kan? Hur kan man kanske vilja vara tillsammans med någon? Det är liksom så här, man kör liksom den leken fast på mobilen nu istället. Och sen så står det liksom träffas frågetecken. Vill du träffa den här helt random personen som du har sett en ytlig profilbild och en ytlig profil av? Du kan bara trycka ja på en gång och så kommer han där, pling dong. Jag såg på den här appen att du ville träffa mig så jag tänkte jag står här nu. Ska vi ta en fika eller? Det är som att beställa pizza fast med folk istället. Vi ska gå in lite mer på vad för slags intresse man kan ha på den här sidan. Alltså jag satt och asgarva, eller jag satt och ASG. Alltså jag ASG åt honom när han sket på sig igår. Ursäkta mig jag säger det, men jag hatar folk som skriver ASG som förkortning till asgarv. Jag fick typ lite hjärncancer av den där förkortningen. Du suddar bort typ 3 bokstäver i slutet på den där ordet asgarv. Det är liksom så här. Ja, vi ska gå in på vilka intressen man kan ha. I alla fall, jag tog upp väldigt många som var roliga på så här. Ni vet, man kan välja typ så här mat. Det kategorier är mat, musik, film, / tv, typ sport. Varför jag skulle gå in på den kategorin vet jag inte. Men så här då, övriga intressen, alltså, det finns massa sådana grejer. Det fanns en hel del. Det är liksom så här, går man in på mat, vad kan man ha för favoritmat, så finns det bland annat alkohol, laga mat åt vänner, öl med kompisar, vinprovning, middag med levande ljus, barer, telepizza, Pepsi Light. Shame on du. Ja, fint där Bente. That Swinglish is unstoppable. Vem dricker ens Pepsi? Det är ju typ bajs på burk. Extrakt tuggummi kan vara en favoritmat. Gordon Ramsay kan vara favoritmat. Man ska bestämma sig för vad man ska äta på kvällen bara. Alltså vad ska vi äta? Ja, men vad har du för favoritmat? Vi lagar din favoritmat ikväll tycker jag. För jag känner mig som en good guy här ikväll alltså. Men alltså jag tycker om att laga mat åt vänner. Så jag lagar mat åt dig. För det är min favoritmat. Okej. Varför väljer man bara det är min favoritmat och laga mat åt andra? Man bara jaha. Så du jobbar typ på McDonalds då eller? Telepizza tycker jag var helt underbart att det kunde vara en favoritmat. Nej, jag ska inte vara vilken pizza som helst. Nej, jag måste ha ringt. Jag måste ha ringt efter den. För annars är det inte samma sak. Extra tuggummi är liksom favoritmat. Vad ska vi äta till middag? Jag vill ha extra tuggummi. Jag vill äta extra tuggummi tills jag dör. Excuse me, what? Ett, drick, tugga extra. Men jag skiter i att äta och dricka innan. För jag kör tuggummi all way in här. Alltså shit. Egentligen har jag tänkt på det här. När man fyller i mat och dricker. Who gives a damn? Alltså ärligt talat man såhär. Åh, fy fan alltså jävlar. Och jävlar alltså hon tycker om McDonalds precis som jag. Vi är så jävla. Åh, in sync jävlar. Alltså shit, den här sidan är typ matchmaker number one. Sen det bästa av allt när man kommer till musikdelen är att det är så här. Okej, okay, escape the fate. Escape the Fate, Rick Ross, Puff Daddy och så bara 30 Seconds to Mars, black metal eller så här extrem och dura. Och så kommer det så här seriöst förhållande. Okej, okay, så du menar då alltså att jag inte typ ska lyssna på Taylor Swift. My ex-man had a new girlfriend and no one really gives a fuck Taylor Swift, but yeah. Avantgarde, sin bandera, dubs. Är dubstep seriöst en del av musikkategorin? Det låter ju som att någon blir konstant våldtagen på mixerbordet. Ni kanske inte skulle tagit in rabiessmittade typ kaniner samtidigt som ni spelar in. Mode och skönhet kan tydligen vara Rihanna som de har stavat helt efter. Ursäkta, men vem fan är Rihanna? Ja, men man kan faktiskt köpa tröjor med Rihanna på. Ja, men det betyder inte att det automatiskt är ett märke för det. Och ska du skriva Rihanna så kan du hålla med så det stavar rätt. Man kan skriva in så ointressanta grejer. Bara såhär, min favoritmat är spaghetti och köttfärssås. Här, ring någon som bryr sig. Glöm inte att följa mig på Instagram och glöm inte att läsa min blogg. Så ses vi snart igen. Och så vill jag tacka er som hjälpte mig att fixa det här med inläggen på bloggen sist. För jag, I figured it out. Men jag vet fortfarande inte hur man byter sida så att det är så här. Kolla, du vet när det står så här 1, 2, 3, 4. Det fattar inte jag hur man gör fortfarande. Men nu kan ni se i alla fall fler inlägg än typ 3 på bloggen. Så ja. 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 Hej då. Vi ses. Hej då. Parabell.